Hallå, hallå! Thomas Östlund, sportchef Lindlövens IF. Ska väl komma hit och berätta lite om laget och starten på serien. Så att jag börjar lite med starten på serien. Vi har vunnit de tre första matcherna, vilket vi är väldigt nöjda med. Börja tuffast möjligt borta i Borlänge och fick med oss 2 poäng. Lite besvikna att vi inte fick 3, men 2 är gott nog. Följde upp det med vinst mot Enköping hemma här med 4-2 efter en ganska bra insats. Och sen sista matchen här nu då, Köping borta 1-0. Kanske var vår sämsta insats, men vi tog med oss 3 poäng därifrån i varje fall och det var det som var viktigast. Läget i laget då, tyvärr den här veckan har vi tappat våran första spelare. Hampus Gustafsson valde att avsluta sin hockeykarriär, tyvärr. Väldigt, väldigt trevlig kille och jättetråkigt att Hampus slutar. Så vilket då gör att vi är ute och tittar lite grann efter en ny back. Men där har vi inte bråttom utan att vi har 7 bra backar. Och titta vad som öppnar sig framåt här. På forwardsidan så har vi 13 forwards på kontrakt. Men även där kör vi ut och tittar lite grann. Tittar bland annat i vårt grannland från öster, Jussis hemland. Ser om vi kan hitta någonting därifrån. Eller någonting från Allsvenskan eller någon annan Division 1-klubb. Så ser det ut just nu i varje fall. Jätteviktig match på lördag. Mariestad borta. Ska bli jättekul att se om vi kan åka dit och hämta med oss poäng hem. Det var allt. Tack för mig.